är så här att jag har annonserat om gästartister ikväll. Oj! Och jag vill berätta att vi har ju haft ett helt gäng gästartister tidigare på våra konserter. Ett par stycken befinner sig just här i lokalen. Men det här är faktiskt vår absolut i särklass mest långväga gästartist som kommer ända ner från kontinenten. Mina damer och herrar, en kosmisk applåd för Karin Kalle! Ska du eller jag berätta historien om det här nu som vi ska göra? Vad vill du? Du tar det. Okej. Okay. Jag bor i Amsterdam. Högre ljud! Högre ljud! Jag tror, var det ettan Ulf? Jag tror ettan är jag. Jag känner att jag är fyran. Jag tror det är fyran. Det ska ju inte låta som man ska känna vilken siffra man är. Jag är fyra, känner jag. Fyra. Jag berättar så länge eftersom du hörs det lite mer då och då, eller hur? Så här ligger till. Det är så här känt Ulf sen han var ett embryo nästan. Framförallt på bredden. Och har älskat en av hans sånger intensivt och länge, och den ska vi nu framföra. Men det blir på svenska och på holländska. Därför att jag bor i Amsterdam och har ett litet projekt på gång där. Jag är inte flytande på holländska ännu. Men jag har en vän som är holländare som vi översätter då tillsammans, först via svenska till engelska och sen bilderna i svenska till holländska och så vidare, och så håller vi på stöter och blöter, och så här blev det. Nu hör man vad du säger också. Nu hör man dig nu. Så bra. Yes. Jo. På svenska heter den här sången Tidig avfärd, och på holländska Fruch förträck. Ja, glasklart. Är du med? Ja, jag är med. Alltid. Yes, I am.
men åh. Vad tyckte ni om holländska?